För er som inte vet, Nessa, hon Ex on the PH, spoilers eller vad hon heter. Hon var här utanför nyss alltså. Och jag vet inte exakt, hon pulled up och tänkte att hon skulle typ konfrontera oss eller någonting, I guess. Men jag gick upp dit med Johannes, vi snackade lite. Jag vill bara gå in lite i, alltså, så här, i henne och vad hon postade på Instagram kanske också. Jag vill bara ge ett så här svar på de grejerna på ett faktuellt sätt. Jag antar att hon kom hit och ville att jag skulle ta ner video. Fattar du? Exakt, och typ försöka hota till att jag ska ta ner video. Exakt, hon hotar ju mig också. Och vem är hon egentligen? Alltså, förlåt mig, men vem är hon att klaga på att hänga ut? Eller alltså att vi snackar om henne, förstår du? När hon pratar om andra hela tiden och skickar på oss. Men sen nu när hon kom här så tyckte jag att hon tog... Hennes två vänner stod och försökte alltså hetsa henne. Och jag tycker inte det var något respektfullt alls liksom. Nej. Så jag vet inte om jag och hon har löst någonting överhuvudtaget. Och mannen, jag är också en reasonable människa, förstår du? Om hon hade kommit med respekt och skrivit till mig, då vi hade kunnat snacka, fattar du? Vi hade kunnat vara så här, men vet du vad, fuck it, vi löser det. Alltså, så här. Men istället så ska hon gå ut på Instagram och börja hotas och försöka få mig att, alltså, tvinga mig att ta ner den här grejen, fattar du? Och det är det jag inte gillar. Nej. Alltså, förlåt mig. Jag har inte någonting. Nej, det är det. Alltså, vem är du att säga till mig att jag ska ta bort saker? Alltså, det enda jag ville var att säga fucking sanningen. Ja. För hon har fått min flickvän och mår jättedåligt när hon har delat grejer. Hon har fått mig att må dåligt. Och faktiskt, hon har fått de flesta influencern att må dåligt. Om hon inte skulle ta åt sig och visste att det var sant, varför ber de mig ta bort den och sen kommer hit? Men det var konstigt. Alltså, så här... Hon bara kom hit och skulle, vad tänkte hon att jag skulle bara, okej, jag tar bort videon, mannen, alltså, jag vet inte. Shit. Varför blir det en så stor grej av någonting som inte, alltså... Nej, men vet du varför det blir så? För att hon känner sig så träffad så att hon vill bara få bort det. Hon vill att det inte ska finnas. Bro, jag tycker ärligt talat, vi har inte gjort något fel. Jag har ingenting emot henne heller, alltså sådär, jag känner lite henne, fattar du? Men... Jag bjöd ner henne hit också, jag sa, vi kan podcast nu, förstår du? Vi kan ta allting, whatever. Exakt, exakt. Men det vill inte hon göra. Och, stå här i min skugga, se. Bro, we on the road right now. 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Bro, I'm in my song right now. Baby, jag kan inte stanna, kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi ser mig falla ner just nu. Kom, vi ser mig falla ner, Vad är det nästa som håller på att skriva eller? Hade han gjort. Okej, vi gör så här. Hade jag. Hej alla mina real ones, välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Det var tyvärr så att David precis tappade kameran i golvet. Så objektivet har typ lossnat. Men han sitter och håller i den ifall ni undrar varför det är lite skakigt, okej? Med mig idag har jag min fucking broder A9. Alltså, fett kul att du är här. Och Johannes igen, min fucking broder. Alltså, ni vet själva, alltså, det här är värsta kombon. Alltså, fett kul att ha er här nu. Kul att vara här. Jag svär. Glöm inte att prenumerera på kanalen, likea videon, lämna en kommentar. Allt det där, ni vet själva. Ja, jag vet inte mannen, vi var precis igenom scenen. Men vi tar det snart. Vi pratar lite om dig först, bro. Hur känns det alltså? Du har kommit ut precis. Det är skönt, bro, alla. Det är mycket skönt att vara ute. Det är skönt. Man gjorde sin volta, man kom ut starkare, smartare. Hur länge satt du inne nu? Jag satt i 14 månader, bro. Effektivt 14 månader. Okej, alltså. Kan du säga vad du satt för, eller? Ja, jag satt för människorov, mindre grovt brott. Ja, okej. Shit, alltså. Jag fick faktiskt 3 år först. Sen i hovrätten så sänkte de det till 1 år och 6 månader. För först var jag dömd för medhjälp till människorov av normalgraden. Sen så ändrades det till mindre grovt brott. Okej, alltså. Ja, men 14 månader, det är ändå jobbigt, alltså. Det är tråkigt, framförallt. Ja, sen fick jag en till dom också på 4 månader. Därför jag satt 14, annars hade jag suttit 12 månader. Och alltså, var det här första gången du satt, eller har du... Häktad, jag har suttit, det tredje gången jag satt häktad, men anstalt, det var min första gång, ja. Okej, ja, men shit. Både du och jag snackade ju efter att vi sa faktiskt att våra motor ändå... Ja, jag ska sitta lite nära den typen. Ja, men jag och Ahmed snackade ju efter alltså om våra voltor. Ja. Och vi båda sa att det var nyttigt för oss att sitta alltså. Vi behövde det där. Vi kom ut 10 gånger starkare båda två. Ja. Och ni ska bara veta vad han har på gång alltså. Jag har hört redan Taser alltså. Han kommer släppa galna grejer. Ja, du har en bra låta på gång eller? Ja, bro, jag har jobbat faktiskt. Jag har jobbat ganska mycket. Så. Sen det är så här också, broder, du vet. Innan jag åkte in. Så jag ska inte ljuga för någon. Alltså,
jag gjorde mycket fucked up grejer, förstår du. Jag tog ganska mycket knark och sådär. Och jag tänkte mig inte för. Så att jag kanske gjorde lite sjuka grejer typ på Instagram och sånt. Det har jagat mig. Men jag såg det ändå på grund av det, fattar du? Ja, exakt. Det är sant. Men det, jag har känt så här, du vet. Eftersom alltså, jag har rappat sedan jag var liten. Fattar du? Och många säger att jag är bra på att rappa, så det är inte det. Alltså det är att folk här från Stockholm, de börjar rappa idag, imorgon, de är kända därför att alla andra rappare pushar dem. För att förstår du, de hypar sönder dem. Men jag satt med 2000 följare på Insta, mina låtar fick bra views, men ingen följde. Alltså jag fick inte den här clouten. Men vad hände sen när jag började beefa med folk på Instagram, när jag började göra så här kaosgrejer, då bror följarna, de flög upp. Det är så alltså. Fattar du? Ja, jag kommer ihåg, jag har sett lite sådana där saker. Men alltså, du levde ju den där typ kriminella livsstilen då, eller hur? Men på tal om det, bro, ska vi inte berätta om Dynamit Harry? Vad med Dynamit Harry? Det är sjuk historia, bro. Ska jag dra den eller ska du dra den? Berätta. Dra den. Alltså, kolla här, det kom en snubbe också, alltså när vi var med varandra. Han lekte väldigt kriminell och sådär, alltså han ville vara typ så här. Men sen, helt plötsligt så skulle han börja slicka varandra, du vet. Och vi bara okej, alltså han skulle hämta massa grejer och sånt. Sen helt plötsligt så kommer han med en påse full med dynamiter, du vet. Och vi bara, bro, vad försöker du göra? Ska du klippa oss eller vill att vi ska ha dynamit i bilen? Skojar du med mig? Eller? Jag som körde bilen, han kommer med en påse med dynamit. Han ska sätta sig i bilen. Jag bara, vad fan gör du, mannen? Han bara, nej, det är lugnt, den kommer inte spränga. Jag bara, bror. Han kastar den på sig. Det var helt varmt ut också. Jag vet inte hur dynamit funkar. Nej, det var kaos. Efter det, han fick namnet Dynamit Harry. Jag missade vad han heter. Sen, bror, han blev ju helt knäckt när vi sa till honom. Han bara, ej, bror. Försöker du mördas eller? Alltså, så här, du vet, vad gör du, du vet? Alltså. Så han, mer behöver vi inte gå in på med den historien, men det var jävligt kul i alla fall. Och bli sprängd i bitar var ju inte vad vi hade på schemat. Men hur lärde ni känna varandra förresten? Alltså? Bror, Johannes faktiskt, det här är en kul historia därför att det var när jag släppte min låt Shutdown. Det är en av mina största låtar och då jag var helt okänd egentligen, för jag hade knappt några följare eller sådär. Men så skrev Johannes till mig på Instagram och jag kollade hans profil och bara, vad du, han har fett med följare. Det var fett, du, jag tyckte det var coolt sådär. Sen då jag ville träffa han. Sen jag åkte till honom faktiskt, jag träffade honom. Sen efter det vi blev fett bra vänner, alltså vi började umgås oftare och oftare och vi bodde ganska nära varandra på den tiden. Så att ofta, alltså Johannes, han är mycket bra kille, du vet. Han är mycket lojal vän och vi har gjort mycket tillsammans, du vet. Vi har hållit ihop oss och sådär. Min broder, sen, alltså. Han har fötterna på jorden, du vet. Ja, faktiskt. Han är skön, alltså. Ja. Och bror, du har alltid varit min broder. När jag var som värst, då, alltså, jag var som värst, du vet. Då alla mina vänner, de lämnade mig, liksom. Det här var den enda som stod kvar, alltså. Så bror, alltså, kärlek och respekt till dig, min fucking bror. Ja, det här är bromance här, alltså. Det är klart, bror, det är klart. Ja. Han är sen broder. Om man har varit med varandra när man är på toppen och på botten, alltså, det bevisar väldigt, väldigt mycket. Handlingar väger mycket, mycket mer. Det är fett sant, alltså. Sanna ord. Sen, alla kan säga bara bror hit och dit, men Ahmed har bevisat för mig att han är min bror i vått och torrt. Och det, alltså, det respekterar jag mer än allt. Sånt är viktigt, alltså. Vilket område är du ifrån? Bror, jag är från Göteborg faktiskt. Jag växte upp i Biskopsgården. Ja, men nu bor jag inte kvar där. Nej. Men det är där jag växte upp. Ja, men nice, alltså. Shit. Men alltså, om jag får fråga dig, när, alltså, för du rappar ju gangster rap typ. Yes. När var det du kom in i liksom det här kriminaliteten? När drogs du in i det typ? Alltså bror, sanningen, det började tidigt för mig, alltså, på riktigt. Det började tidigt, alltså när jag var 9 år typ, då började det, fattar du. Jag började så här, små grejer, så här, snatta i butiker och sånt. Sen jag blev 10-11, då började jag med personrån och sånt, fattar du. Och jävlar, det var tidigt alltså. Tidigt, ja. Sen jag var 12 år, jag åkte in på sådana här SIS-hem. Och du vet, de här hemmen, bror, det hjälper inte, man blir värre där. Du träffar andra som är lika galna som dig. Och det blir bara värre. Så satt jag där 2 år, fattar du. Och knapp kontakt med min mamma, knapp kontakt med familjen. Och så klart, när man kommer ut, du blir värre, förstår du. Det är klart. Och jag försökte ändå sköta mig ett par år sådär. Men när jag kom ut, jag var 14. Sen när jag var 17, då började jag igen. Alltså, då började jag andra grejer, typ sälja knark och du vet, sådana saker. Och sen, bror, det var mycket mer så också, bror. Exakt. Allt behöver inte nämnas heller. Men det,
Det men, var på en hög nivå. Ja, jag fattar. Men hur kom du in på rap då? Alltså, när var det? Alltså bror, det är så här faktiskt. Min farsa är faktiskt artist alltså. Ja, det är så. Han är, ja, han är kurdisk artist. Han är ganska känd också. Ja, alla kurder vet om min pappa. Vad heter han då? Ja, han heter Sardar Karkuchi. Shoutout alltså. Shoutout, ja. Det är många kurder som vet vem han är. Och sen så min storebror också, han rappade, men han var keff, förlåt bror. Men jag fick det från hand. Alltså bror, jag har rappat länge, du vet. Ah. Jag minns jag var 7 år första gången jag uppträdde. Mm. Och då var det med min bror på skolavslutningen. Då stod jag och rappade hans låtar och så. Okay, Sen det har alltid funnits med mig i mitt liv faktiskt. Mm. Skriva texter och göra musik har alltid funnits alltså. Ja, men du fick det medfött alltså. Kolla, du är ett geni bror. Alltså när det kommer till rap så är du ett geni. Jag har inte sagt det, men första gången vi träffades så sa jag till honom bara såhär, bror, du måste visa mig freestyle alltså. Och mannen, han la den alltså. Han knäckte den på en minut och sen bara, dish, klar. Och jag bara stod där, kommer du ihåg vad jag sa till dig då? Jag bara, wow mannen. Shit, alltså du är riktigt, riktigt begåvad. Och sen nu efter du har suttit av din tid, du ska bara göra bra saker så som du sa till mig. Du har växt som människa hur mycket som helst. Och det som vi gjorde då, vi kollar tillbaka på det nu och det tycker vi faktiskt är rätt lökigt alltså. Man ska vara en bra människa istället. Man, vi har båda, jag vet att du har ett hjärta av guld. Vi ska göra bra saker istället. 100%, 100%. Det låter fett bra. Men grejen är, det jag märkte alltså, när jag har lyssnat på dina låtar och sådär. Du har jättebra alltså, flow och rimscheman och sånt här. Alltså, du kan verkligen rappen. Det är många, det är många orten rappare som inte riktigt har de här tekniska delarna och whatever. Men du har, alltså, har du tränat mycket? När är du, jag har liksom tränat väldigt mycket. Och sen bror, du vet, ska vara ärlig med dig, de här låtarna jag släppt, de visar inte riktigt mitt flow alltså. De gör inte, alltså, det är de nya som kommer. Ja bror, alltså, det här är en annan nivå alltså, jag kan lova dig, du vet. Jag kan lova det, inte för att spela över, men jag tror inte att det finns många rappare i Sverige i alla fall som kommer ha det här flowet eller kunna rappa sådär alltså. Nej. Jag är väldigt snabbt flow alltså. Jag kan rappa snabbt, förstår du. Vi får göra någonting. Du hittar på roliga grejer också. Alltså, det, men sen också, du vet, så här är det, vissa åker in i fängelset och börjar skriva musik i fängelset. För mig var det helt tvärtom. Alltså när jag åkte in i fängelset, jag tappade all inspiration. Jag kunde inte skriva, det hände ingenting där inne. Alltså varje dag är samma sak. Du vaknar, du följer dina fucking rutiner, sen du sover och du är inlåst, fattar du? Här uppe, du vet, bror, du får ingen inspiration. Så jag skrev knappt i fängelset alltså. Ja, det är så. Alla sa, bror, varför skriver du inte? Varför skriver? Men bror, jag kan, vad fan ska jag skriva om? Jag fattar. Ingen inspiration sådär, det. Typ. Men när jag var ute, du vet, man var alltid på någon rush. Man var där, man var där, man gjorde sim, man gjorde så. Och då kan man skriva om det man lever om. Men du har keep it real i alla fall. Du rappar ju inte om något som inte har hänt liksom, som jag ska inte nämna namn. Det finns många rappare som gör det. Men du har ju verkligen hållit det på riktigt. Och det är tungt. Man rappar om det man kan relatera till helt enkelt. Och förhoppningsvis så, det jag har rappat om, jag vill inte kunna relatera till de sakerna längre. För bror, så är det hela. Och jag vill att många ungdomar där ute ska höra det här, för att du vet, många, de vill in i kriminalitet, förstår du? Och de tycker det är coolt, de gillar det här, men bror, de som är kriminella på riktigt och som har fötts in i det, de vill bara utifrån det, förstår du? De vill inte leva sådär. Det är inte sådär glamoröst. Så är det för mig, exakt. Yes. Jag lovar dig, den vägen alltså, det slutar som alla säger, fängelse eller döden. Kolla själv bror, hur många dör inte, förstår du? De som inte dör, de åker in. Bram, det är en vägen, jag lovar dig, det är ingen bra väg att gå på alltså. Har du varit med om många så här situationer där det, ja, men du känner så här, det här är hetsigt alltså, förstår 100%, du? 100%. Det kan inte vara kul alltså. Och man mår inte bra av det. Nej. Och inte bara du mår inte bra av det, människan runt dig mår inte bra av det, förstår du? Men nej, jag fattar. Så att nu, du vet, alltså, jag försöker skita i allt och alla, jag försöker fokusera på mitt. Det är bra, om inte jag stör någon, ingen kommer störa mig, förstår du? Och så vill jag göra nu, jag vill bara fokusera på mitt, min familj och bygga upp mitt liv. För jag är inte barn längre, förstår du? Det är skitbra, och du har värsta talangen som sagt alltså, så satsa på den grejen tror jag alltså. Det där är hur bra som helst alltså. Men finns det några såhär som du har tagit inspiration från i typ Sverige, eller är det mer USA som du... Bror, i Sverige, jag måste säga, Z.E. Z.E. Jag gillar Z.E. jättemycket. Hans flow och så, det är snabba och så, det är lite det jag är inne på också. Z.E. är riktigt fett. Haval riktigt fett, han lyssnar jag mycket på i fängelse. Sen andra länder, Bram, USA, det är min favorit, det är Lil Baby. Han är bra faktiskt. Han är Lil Baby, bror. Ibland det känns som han rappar från mitt hjärta. Man kan relatera så. Det här albumet han släppte med Lil Durk alltså, det albumet, det är alltså, riktigt fett. Jag lyssnar på det faktiskt på vägen. Ja, jag också. Det är feta grejer alltså.
Shit alltså. Shit alltså, jag är så jäkla trött. Jag måste bara förklara varför jag har briller på mig. Jag är så trött bror alltså. Jag var vaken hela natten i natt. Barnet att, eller? Ja, barnet alltså. Hon vill ha närhet och jag kan inte lägga ifrån henne. Sen helt plötsligt så skulle jag gå till jobbet. Så varje gång vi satt i bilen, jag bara... Alltså, jag däckar nästan till. Och enda skälet till att jag är här nu, jag skulle egentligen gå och lägga mig alltså. Du vet, jag har varit vaken för länge alltså. Men han är ju här. Och bror, jag har saknat dig fett mycket alltså. Det är fett kul att träffa dig. Ja, och vi har försökt göra den här ett tag alltså. Innan jag åkte in. Exakt. Men det är bra att vi får jag sa till dig också, bror, kan vi göra det imorgon typ? Alltså, jag måste vila upp mig, jag måste vara fräsch. Men här får ni se en sluten night alltså. Fräsch, ja bro, du är ändå fräsch och najdans. Du är förställd alltså. Shit. Fuck you, bro. Ja, men folk gillade ditt förra avsnitt alltså. Det är många som har skrivit och diggat det. Du trendar ju. Ja, exakt, du trendar bro. Alltså, så länge man keep it real alltså. Du vet alltså. Nej, men alltså, jag kan ju förklara lite av den situationen också. Alltså, det som jag sa i videon där, jag menade det. Alltså, man kan inte ta ifrån det. Just där och då menade jag det. Du menar för om Nessa, eller? Exakt. För att hon gick ändå ut. Jag har gjort henne en massa tjänster. Sen när jag ber henne om en tjänst att vi ska bli igångsatta, om hon kunde hypa det lite, då lägger hon ut det som att Vanessa ligger och föder. Och jag bara ville ha följare. Så att min attack mot henne var helt alltså, den var legit liksom. Men sen efteråt så har vi ju bett om ursäkt till varandra. För att vi inte pratade med varandra. Och då var hon den större personen som tog kontakt med mig. Och sa bara, nej, nu slutar vi bråka och sånt. Hon bara, alltså, hon har ingenting på mig heller alltså. Det här med att jag ska följa någon eller har skrivit till någon som är 14. Vet du vad? Jag svarar alla mina fans alltså, för om de ger kärlek till mig, så ger jag kärlek till dem. Kolla mina bilder, jag svarar på alla kommentarer. Om någon skriver någonting till mig, jag skriver tillbaka. Jag försöker i alla fall. Om det finns en 9-åring som jag har följt också, alltså, det är, jag följer. Så enkelt är det. Exakt. Men alltså, om vi går in på det lite snabbt då, eller, alltså, för er som inte vet, Nessa, hon X on the PH, spoilers eller vad hon heter. Hon var här utanför nyss alltså. Och hon pulled up. Jag vet inte, exakt, hon pulled up och tänkte att hon skulle typ konfrontera oss eller någonting, I guess. Men jag gick upp dit med Johannes, vi snackade lite. Jag vill bara gå in lite i, alltså, så här, i henne och vad hon postade på Instagram kanske också. Jag vill bara ge ett så här, svar på de grejerna på ett faktuellt sett, fattar du? För det jag sa till henne också, jag antar att hon kom hit och ville att jag skulle ta ner videon, fattar du? Och typ försöka hota till att jag ska ta ner videon. Exakt, hon hotar ju mig också. Hon bara, tar inte du ner videon så måste jag attackera Johannes. Exakt, hon försökte pressa sådär. Varför ska hon attackera mig när hon inte har någonting på mig? Man kan ju inte bara, alltså, försöka gräva upp något som inte finns. Nej, men jag sa till henne så här. För det första, hon har inte skrivit till mig överhuvudtaget och bett mig ta ner någonting. Och jag, ärligt talat, jag kommer inte ta ner en video som jag spelar in. Alltså, förstår du, jag släpper den dagen innan. Vi har spelat in en grej. Den kommer ut. Och sen så hotar hon liksom offentligt på Instagram och säger ta ner. Jag gillar inte den viben att någon ska hota mig, förstår du? Nej, men hon hotas båda två. Ja, alltså. Och vem är hon egentligen? Alltså, förlåt mig, men vem är hon att klaga på att hänga ut? Eller alltså att vi snackar om henne, förstår du? När hon pratar om andra hela tiden och skickar alltså, har hon skrivit till dig någon gång privat? Nej, hon har inte skrivit till mig. Det var det jag sa till henne också. Jag bara, varför har inte du skrivit till mig? Jag bara, jag hade kunnat ta alltså, bort titeln eller whatever. Men du har inte ens skrivit till mig. Jag vill ändå ta upp alltså, det hon skrev också. Alltså, jag vill bara faktuellt gå in i vad hon sa. Alltså, nu gör vi det här. Alltså. Fakta. Ja. Men jag får bara säga att jag och hon pratade ju efter hon såg den här videon. Och vi har haft en dialog hela tiden alltså. Men sen nu när hon kom här så tyckte jag att hon tog, hennes två vänner stod och försökte alltså hetsa henne. Och jag tycker inte det var något respektfullt alls liksom. Så jag vet inte om jag och hon har löst någonting överhuvudtaget. Och jag kommer inte säga att jag inte står för det jag säger. För det har jag alltid, allt har en anledning. Och sen om man ber om ursäkt för någonting, fine, alltså det är missförstånd händer. Ja. Men jag sa till henne också, jag bara, vem är du alltså att säga till mig att jag inte ska ta ner den, fattar du? Eller alltså att jag ska ta ner den alltså. Men bror, vem är hon? Alltså jag är inte sådär illa med, men vem är hon? Alltså, hon är känd för? Hon har ett såhär, spoilerkonto typ. Vad är hon gör? Hon sprider rykten om. Men är hon musik eller är hon med? Du vet vad hon gör alltså. Du vet vad hon gör. Ja, så hon exposar folk men hon blir arg när... Precis. Och det är såhär, mannen,
hon blir lack på mig i sina inlägg. Men det är så här, jag har gjort en intervju, fattar du? Du har sagt saker i den här intervjun. Dagen efter så hotar hon dig, fattar du? Och jag säger, bara ta ner de här grejerna och försöka få mig att se ut som att jag gör det här för views. Medan det är så här, det handlar mer om principen att jag kommer inte ta ner en grej. Alltså jag skrev, alltså jag sa ju till dig också, jag kan ändra titel om det är så, fattar du? Ja, exakt. Det var ju det hon bad mig om först. Hon bad mig om bara ta bort titeln, alltså. Precis. Och då sa jag så här, bara, men fine, vi kan göra det eftersom du har bett om ursäkt till mig och jag faktiskt förstår. Men du, alltså hon har ändå sabbat hela min förlossning liksom, alltså med Vanessa liksom. Det är, alltså det är egentligen oförlåtligt, men jag förlät henne för det, för att hon missförstod. Ja, och mannen, jag är också en reasonable människa, förstår du? Om hon hade kommit med respekt och skrivit till mig, då vi hade kunnat snacka, fattar du? Vi hade kunnat vara så men vet du vad, fuck it, vi löser det, alltså, så här. Men istället så ska hon gå ut på Instagram och börja hotas och försöka få mig att, alltså, tvinga mig att ta ner den här grejen, fattar du? Och det är det jag inte gillar. Alltså, förlåt mig. Ta bort någonting. Nej, det är det. Alltså, vem är du att säga till mig att jag ska ta bort saker? Alltså, egentligen. Okej, låt oss bara ta upp. Jag kan lägga in screenshots här också. Det här var det hon la upp, alltså, på Instagram. Okej? Okay? Efter första videon. Okej. Vi bara läser upp. Hur vanligt är det inte med mansplaining idag? Mansplaining, bro. Okej, lyssna. Är det inte komiskt när en stor del av influencers i Sverige använder sig av mitt namn för att sen bli förvånade när de får en reaktion? Jag får bara svara. Vet du vad, använder mitt namn, sa hon. Vet du vad, hon har ju byggt upp sin kanal på använda folks namn. Så vad, vem är, alltså nej, alltså. Precis, det och för att vara ärlig, mannen, jag la ditt namn sist i titeln, förstår du? Elias Afén var före och Abbe Blattelito var före. Alltså jag hade kunnat ta ner den, som sagt, ditt namn, men av princip är det så här, vem är du att säga till mig att jag ska ta bort den? I alla fall, hur många situationer har det inte varit där folk gått till attack för att sen gråta i DMs när jag ger respons? Det finns ingenting där ute som någon skulle kunna använda emot mig och som jag inte ens skulle kunna stå för. Nej, inte skulle kunna stå för. Men låt oss diskutera en viss person. En viss person som helt utan skam väljer att öppet föra en dialog om mig på mitt konto på en YouTube-kanal. Helt utan skam. Om det här inte är definitionen av mansplaining. Men alltså, då vet jag inte vad det innebär. Jag förstår inte vad hon blir lack för. Alltså, om jag ska vara helt ärlig. Hon gör samma sak, man. Det är det jag menar. Ja, plus att jag säger faktiskt sanningen. Alltså, jag kände så. Och jag är en väldigt ärlig och rak person. Mansplaining. Jag vet faktiskt inte heller. Bro, det är någon sån här feminist grej, alltså. Jag vet inte heller vad mansplaining är, men alltså. Alltså mansplaining är väl typ när en man förklarar för en kvinna hur en situation har gått till eller någonting. Som att han, men vi var ju också bara män här, så att vem mansplainade för Plus hon dök upp med sin tjejklick också. De kom till Och de stod och hetsade. Efter en sekund sa de att de förstod mig. Jag trodde en lokal ska bli jumpad. En annan grej hon lyfte, hon sa ju så här, att jag hade sagt, men hon är tjej, hon har den turen. Hon försöker ju vända det som att jag skulle hota henne. Det var ju ett missförstånd. Det var ju David som sa att han typ så här, vad fan var det? Jag kollade, jag du sa där någonting, han tolkade det som att du menade någonting. Exakt, men du menade du menade något annat, så det blev så här. Nej, jag menar att alltså, hade du varit en kille hade vi kunnat, då är det beef på en annan nivå liksom. Exakt. Men när det är en tjej, man vill inte gärna beefa, alltså det enda jag ville var att säga fucking sanningen. För hon har fått min flickvän och mår jättedåligt när hon har delat grejer. Hon har fått mig att må dåligt och faktiskt hon har fått de flesta influencern och må dåligt. Hon lever på att folk ska må dåligt. Nu när jag säger sanningen om henne, varför ska jag, om hon inte skulle tagit åt sig och visste att det var sant, varför ber de mig ta bort den och sen kommer hit och Men det var konstigt, alltså så här, hon bara kom hit och skulle, vad tänkte hon att jag skulle bara, okej, jag tar bort videon, mannen, alltså jag vet inte. Och sen det här är delen som hon går in i mig, okej? Hon bara, nu har jag och Johannes löst situationen mellan oss. Han har bett om ursäkt, hur han uttryckte sig, så låt oss skifta fokus och gå vidare till den tredje parten involverad. Låt oss diskutera hur en hel YouTube-kanal har använt sig utav mitt namn flertalet gånger innan. När har jag använt, alltså, när har jag någonsin använt hennes namn? Har jag gjort det någon gång? Alltså kanske jag vet inte. Någon gång alltså, när det var Elvis, men då var väl hon. Ja, det kommenterade hon också, men det är så här. Men bror, det var väl hon som la sig i det. Det var inte ens jag gjorde ingen video om henne. Om det är så här entertainment-grejer och alla är, förlåt. Om alla är liksom så här underhållningsgrejen. Det är så här små, men det här är typ som det beach drama fast i verkligheten. Men varför blir det en så stor grej av någonting som inte, alltså. Nej, men vet du varför det blir så?
För att hon känner sig så träffad så att hon vill bara få bort det. Hon vill att det inte ska finnas. Att... Men bro, kommer något förändras för henne? Alltså det är inte som att hennes karriär förstörs. Nej, nej, alltså, det är bara det att folk vet samtidigt. Det är det, hon lever på drama. Alltså, vad händer nu? Det är lite drama. Alltså, det är lite så här, bröstar och egentligen har jag har ju bett om ursäkt till henne. Hon har bett om ursäkt till mig. Men... då, alltså man gör inte sådana här drama igen. Nej. Det är liksom mask off, mask on hela tiden liksom. Ja. Låt oss diskutera hur YouTube-kanalen använt sig utan mitt namn flertal gånger innan. Punkt. Och sett en vinst i det. Bram, för det första, man lägger inte punkt där. Alltså, du kan inte skriva punkt. Ja, okej, okay, i alla fall. Men det är inte där jag grundar min problematik i. Utan mitt fokus hamnar på att man bjuder in gäster som uttalar sig felaktigt, som i sin tur ångrar sig. Ber personer som driver YouTube-kanalen att ta ner avsnittet, men den enda responsen de får är att det går alldeles för bra för videon. Det är inte så som det har varit, utan jag har inte velat ta ner videon av princip, för att jag släpper inte en video som är mitt jobb, fattar du, som jag tjänar pengar på, och sen dagen efter ska jag ta ner den för att alltså, det funkar inte, förstår du? Och du har inte personligen bett mig ta ner någonting, utan du har hotat offentligt på Instagram. Plus att du hotade framför oss alla. Alltså. Ja, ja, exakt. Men, och hon sa så bara, om inte du tar ner videon så kommer jag behöva attackera Johannes. Ja, exakt. Och varför ska jag alltid hamna där? Alltid, varenda jävla gång du är jag som... Jag tror att hon tänker så här, det är inte jag som blir exposad, det är jag som exposar. Så att hon blir så här... Ja, ja, ja. Ja, men det är ju så hon har byggt men, upp. Ja. Alltså, hon har ju nämnt varenda jävla nisse som har varit med på TV. Liksom. Hon är för fan säkert. Alltså, nej, vet du vad, jag vill inte säga något. Vad jag försöker säga är att hade jag bjudit in en person i min podd och hade fått samma begäran att ta ner avsnittet en person medverkat i, så hade varken pengar eller lyssningar passerat mina tankebanor. Du kan säga det hur mycket du vill, I don't know om jag ens tror på det. Kanske det är sant, kanske inte, men jag är inte sån, förstår du? Alltså, inte i den här situationen i alla fall. Vi lever i en värld där man inte lägger några värderingar i en annan människas känslor, Johannes i det här fallet, utan allt handlar om clout. Jag bryr mig om Johannes känslor. Alltså, du är min fucking broder, fattar du? Och om du hade bett mig att såhär, verkligen, ej, lyssna, fuck det här, då hade jag kanske tagit ner den. Och även om hon men hade vet, gjort det, vet du varför jag inte vill göra det? Ja. För att hon, alltså, hon går emot mig ändå liksom. Hon vill ändå att sitt ska vara kvar om mig, och jag ska ta bort det jag har sagt om henne som jag faktiskt står för när jag sa det. Alltså hon gjorde så mot mig. Jag står för vad jag sa. Så enkelt är det. Och vet du vad? Jag tjänar ingenting på att vara med här och säga sanningen. Men, och jag vet att hon kommer anfalla mig tillbaka. Men ibland måste folk faktiskt få en verklighetsuppfattning och måste se i ansiktet. Så här blir det när du går emot alla och exponerar alla. Och när du får det på dig själv, vad händer då? Då kommer du hit och bara, men nej, ta bort videon liksom. Ja, fan, alltså, skojar du, eller? Men det är det, alltså så här, det är lite så här, alltså, du gör det här själv, fattar du, hela tiden, gång på gång. Och sen så blir hon, när det händer, alltså, man, förklara meningen. Ja, alltså vi har gjort en podcast, fattar du, där vi snackar, alltså det är öppet. Alltså det händer, om du är en offentlig person, för det första, alltså det är så här, bror, man får ta såna saker. Men det är, speciellt det är om hennes du, ursäkt att är man offentlig, då får man faktiskt ta. Ja, exakt, hon gräver ju fram allt om alla liksom, och ber. Hon ber folk skicka DMs, och det roliga är att hon täcker namnen, konversationerna. Ingen vet när något har skrivits. Allt är fake, alltså. Hon vill bara se bra ut. Men ja, det, alltså, jag tyckte hon var jättetrevlig. Jag måste faktiskt säga det. Jag tyckte hon var jättetrevlig, jättediplomatisk när jag pratade med henne i telefonen. Annars hade jag aldrig någonsin bett om ursäkt. Utan hon verkade faktiskt vara en väldigt bra tjej. Så jag tror helt ärligt att innerst inne så är hon en bra tjej. Men hon gillar att exponera andra och hon vill absolut inte bli exponerad på ett fel sätt själv. Men varför då göra det mot folk? Och särskilt, du vet, om det är så att Vanessa stod och skulle föda liksom, varför ska hon sabba den upplevelsen för mig? Varför ska alla mina vänner ringa mig? Alltså, det här är inte, inte okej, det hon har gjort. Exakt, det var det jag sa till henne också, att, så här, hon bara, men jag bara, om du inte vill ha såna här saker, jag bara, du kanske inte borde exposa folk eller lägga upp saker om andra. Hon bara, vad menar du? Vilken? Jag bara, men du la ju upp om Johannes till exempel. På hans, alltså, när, då, hon bara, jag vet inte, alltså, förstår du, det är, bro, jag tycker ärligt talat, vi har inte gjort något fel. Jag har ingenting emot henne heller. Alltså sådär, jag känner lite henne, fattar du? Men jag bjöd ner henne hit också. Jag sa, vi kan göra en podcast nu, förstår du? Vi kan ta allting, whatever. Exakt. Men det vill inte hon göra. Och, I don't know. Det hade ändå varit rimligt. Alltså, vi hade inte varit såhär... Nej, för att hon är en trevlig tjej egentligen. Det har bara blivit att hon vill inte ha någonting emot sig som ska finnas kvar. För jag sa från hjärtat och...
That's it. That's it, man. Ja, det kan också vara så att hon kanske... För hennes konto har ju varit stort, men jag vet inte hur känd hon har varit som person. Men nu, relativt nyligen, har hon blivit alltså stor. Ja, men kolla, så det kanske är så att hon precis börjar få det mot sig nu. Och hon kanske inser den sidan av myntet också. Så det kanske... Du är smart, exakt så är det. Du vet, för att du vet, vet du hur hon funkar? Alltså, jag måste säga sanningen liksom. Du vet, hon lägger fram frågestunder. Och så skriver hon typ till mig: kan inte du bara skriva något om X and P och spoiler typ alltså. Jag bara okej, visst, så svarar jag på det här och lägger ut det. Alltså det är så hon håller på. Och alltså jag tycker bara det är fel, men jag har faktiskt ingenting emot henne. Nej. Men hon kunde ha skött det här väldigt väldigt mycket snyggare. Så som hon pratar med mig i telefon utan sina två pitbullvänner liksom. Då hade det varit bra. Alltså jag har ingenting emot henne. Jag vill inte bråka med en tjej. Nej. Men snälla, säg inte att jag har varit otrogen på min födelsedag. Och säg inte att jag vill ha följare när jag ska få mitt barn. Alltså skojar du med mig? Jag säger det. Du vet själv alltså, jag fattar vad du menar. Du vet ju själv att även om jag tror att jag ska förlora ett krig, jag tänker ju inte äta bajs ändå. Nej. Alltså fan eller. Och jag tänkte inte ens ta upp det här grejen. Alltså förstår du, jag tänkte bara låta det vara. Jag såg de här Instagrejerna, men om hon kommer här utanför och jag ser henne då, alltså låt jag se henne, fattar du? Jag tycker faktiskt ni borde bjuda hit henne så med Johannes. Så sitter ni här och pratar. Lätt. Alltså jag skulle kunna lite drama, men just nu man sitter och spekulerar varför gjorde hon så. Exakt. Ja, exakt. Det är sant. Här, sant. Man får alla kort på. Nej, men så jag bjöd in henne. Och det är inget fult så här i så fall. Ja, men man kommer att försöka exposa någonting. Nej. Man pratar och sen är det löst. Och faktiskt alltså, då hade jag kunnat ta hit min fru också, Vanessa. Så att hon också kunde förklara hur det har påverkat henne. För vi har varit på en semester tillsammans. När vi var där, då fick Nessa hon fick henne att ta kontakt med någon hacker för att hennes konto hade blivit nedtaget. Och krävde att Vanessa skulle betala massa pengar. Och sen när hon inte gjorde det så sa hon bara: jag hoppas att ditt Instagram-konto försvinner för alltid. Alltså hon är elak, men innerst inne hon kanske är snäll, men hon är 50 shades of alla jävla beteenden som finns. Nej, men som sagt, herregud. Alltså Nessa, om du kollar på det här, du är mer än välkommen hit, alltså vi kan ingen hatar dig. Det är det, vi kan prata ut allting, alltså antingen med Johannes eller ensamma eller vad du känner för, whatever. Ja, alltså jag har ingenting emot dig Nessa, det har jag inte, men ditt sätt att föra dig på när du kommer hit, när jag faktiskt har bjudit hit dig här för att vi ska lösa saker och ting, det tycker jag är helt fel. Men så som du pratar i telefon, big up till dig. Man kan vara trevlig ibland. Det är bara att sätta på ett smile. Det gör jag också på jobbet. Och det här, det är en ofiltrerad podcast, förstår du? Vi pratar bara öppet och såna här saker. Alltså, jag tycker ändå inte att vi gick in så grovt. Alltså, förstår du? Vi snackade om henne, absolut. Men det är också så här: om en vecka ingen kommer bry sig om det där. Nej, absolut, det här glöms bort. Det här glöms bort bara, alltså. Det var ett problem som behövde lösas. Men whatever, nu har vi sagt vårt om den här situationen. Vi kan prata mer om det och whatever. Bro, jag har en fråga till dig. Den kanske är lite så här deep sådär. Men jag tänker, om du har suttit 14 månader när du kommer ut, vad är så här? Du måste ju se saker helt annorlunda. Du institutionalized. Alltså bror, sanningen så här. Vilka perspektiv är det du så här? Jag kan säga så här, när man låg i cellen och tänkte, då var det så här, alltså, man trodde egentligen att man ska uppskatta minsta lilla grej. För det är för att du inte får göra de här grejerna, då längtar du efter det ännu mer. Men när du väl kom ut, då var, alltså, det var en skön känsla, men det var inte så här wow, förstår du? Men familjen, jag saknade dem mycket såklart, min hund och sådär. Så det var magisk känsla att träffa dem. För sen också så har de har lagt på min nätverksstämpel. Så att jag fick inte ha kontakt med min familj när jag satt. Det där är hårt alltså. Det var jobbigt. Och sen du vet, jag gillar fortfarande, jag har varit ute 2 veckor, jag gillar fortfarande inte att vara där det är mycket människor. Jag klarar inte av det. Affären, när jag gick här i Stockholm, bror, jag höll på att få psykos. Jag fattar. Jag är inte van vid det där alltså. Så att det är typ det. Men sagt det, jag märker att jag börjar komma tillbaka. Sen också, du vet, man sa till mig, det här är sjukt, man sa till mig: bror, den dagen du går ut från anstalten, du kommer glömma hela tiden du har suttit inne. Jag trodde inte på det, men så fort jag gick ut från anstalten, det var som att jag inte ens har suttit inne, förstår du? Sen hade jag det bra i anstalt, alltså bror. Så jag lovade dig, första 8 månaderna, det var hårt, så att jag hade ingenting. Men sen,
Jag lyckades fixa in iPhones, du vet att just det. Du fixade iPhones, telefoner, jag hade allt där inne, bror. Fan, så jag hade nice ändå alltså. Bra, jag kollade min Instagram, Snapchat, såna grejer från kåken. Vad nice. Yeah. Alltså, jag har aldrig varit inne i fängelse, alltså, sådär, men när du åkte in, alltså, var det någon så här att du behövde typ hävda dominans eller någon sån där grej? Alltså, bror, jag kan säga så här, utan ljuga, så jag ska vara helt ärlig. På med min mamma, när jag åkte till anstalt, jag var nojig. Alltså. Jag var nojig. Jag fattar det. Jag hade också varit nojig. Ja, jag tänkte, du vet, det är som fängelsefilmen. Att du ska gå in nu och du ska veva direkt. Men bror, jag var beredd på det. Alltså. Jag tänkte, jag ska gå och veva. Jag ska aldrig backa. Men bror, när jag kom in på anstalten, voilà, alla grabbar kom fram. De hälsade, du vet, vi tog i hand. Tjena brorsan, vad sitter du för? Behöver du någonting? Bror, det var typ så här hela tiden. Sen, 100%, jag hamnade i vev. Kanske 2 eller 3 gånger under min volta. Men då var det, alltså, då var det att man bråkade över något, precis som här ute. Problemet är att där inne, ni bor med varandra, ni är fast där tillsammans och ni delar gemensamma utrymmen. Automatiskt, det kan bli tjafs och så. Här ute, du kan undvika någon om du inte tycker om han. Där inne, du kan inte det. Så att, det hände ibland i rummet något vev här och där, men det var aldrig så att jag behövde liksom leka något jag inte är, eller du vet, såhär, spela över och aldrig sådär. Men när det blir... Du har aldrig varit sån ändå, bror. Du... Men när det blir vev, är det så här. Kommer liksom vakter direkt och... Alltså det beror på var du slåss. Om du slåss i rummet, då brukar det gå bra. Men om du slåss framför kameran, eller sådär, direkt larmet går och sen du hamnar i sol och sen... Men om ni slåss i rummet, då är det så här, ni slåss och sen är det färdigt, det är bara ett fuck it. Och sen... Ja, alltså, men bror, de gånger jag har varit med, jag har inte varit med om att vi vevar. Jag har varit med om att du vet, någon har spelat över på avdelningen. Så kom till rummet, för att man tar en till rummet, ser... en smäll och sen du anser bror förlåt. Så jag har aldrig varit med om att man vevar. Men jag har sett andra göra det. Och då oftast man låter dem slåss. Sen när man märker att det här börjar gå överstyr, då går man in och stoppar. Men det kan ju bli så också att det blir hela avdelningen mot någon också. Ja, exakt. Men brorsarna där, ofta man slår inte dem, du vet. Man tar in han till rummet, man säger till han lyssna. Antingen du packar dina saker och säger att du måste flytta, eller så kommer vi att, förstår du? Och då oftast de säger okej, de ringer på dem, och så blir de flyttade samma dag. Exakt, jag fattar. Man ska inte gå på flera på en och sådär. Nej, verkligen inte. Alltså, ibland det kommer vissa att de är såhär, alltså, värsta miskinerna. Sådana jag brukar vara snäll mot dem. Jag minns när jag själv gick in i anstalt vad jag tänkte och trodde. Så jag vill inte folk ska känna så, fattar du? Jag tar hand om dem också. Men det finns ju alltid folk som bara vill ha många med sig när de bråkar. Till exempel, jag kan ju bara prata för mig själv. Jag vill inte att folk ska vara bakom mig när jag bråkar, för att det blir pinsamt. Alltså, kan man inte stå upp för sig själv, varför ska andra göra det då? Det är sant så som du säger, alltså. Helt sant. Var det någon så här maträtt eller något godis eller någonting som du var sugen på där innan? Alltså, bror. Mat, det är mammas mat, fattar du? Sen, men dricka, bror, det var Power King. Power King, man, shit, jag vill ha en fucking PK. Jag drömde om den ibland, alltså. Sjukt, du är. Sådär, jag slutade röka när jag åkte in. Jag röker bara de här nu, de här vapesen. De kanske också är lika skadliga, men bror, de är fräschare, alltså. Så jag slutade röka allt, alltså. Jag röker inte joint, inte sig, ingenting. Om jag får fråga dig, brukade du röka joint, alltså? Ja, bror, jag rökte joint. Jag tog det mesta, alltså. Nice, vad säger men varför valde du att sluta med det? Alltså? Bror, även när jag gjorde det, jag mådde inte bra. Alltså. Jag var inte mig själv, jag var jättevissig. Alltså. Om man gör det för mycket, man kan bli förvirrad. Alltså, ja, och jag förstörde mina förhållanden, alltså. Folk jag älskade. Eller folk jag älskar. Ja, och när jag åkte in, du vet, man insåg, bror, vad som är viktigt i livet. Man hade prioriterat helt fel människor. De människorna som jag svek genom att ta droger och så, det var de människorna, bror, som var kvar när jag åkte in. Medan de jag hade gett allt till, de försvann, bror. Förstår du? Inte ett brev. Jag satt i häktet, jag fick 100 kronor i veckan. Inte ett frimärke skickar dem. Förstår du? Ett frimärke kostar 12 kronor. Så tänk dig själv, om du har 100 kronor och du ska köpa ett frimärke. Alltså det är nästan hela lönen, fattar du? Men du sa någonting bra där. Alltså att det är de som man har svikit med de här droggrejerna som var där för dig ändå. Alltså. Så är det, du vet. Det är alltid familj och de som är väldigt nära. Det är de som är lojala, fattar du? Sen vänner, bror. De kommer vara med dig, alltså, när du är på topp, absolut. Jag var på väg upp, fattar du? Jag fick mycket följare på Instagram, jag var het ett tag. Då var alla min bror, alltså, förstår du? Jag fick spelningar, de skulle följa med, fattar du? Sen, bror, jag åkte in. Sen de fanns det, nu känner de inte mig längre. Alltså, förstår du? Nej, sjuk, alltså. Det är så jävla fult hur det funkar, alltså. Folk vill gärna glänsa i andras ljus. Men när det är mörker, de gittar från direkt. Exakt så är det. Så att just nu, jag har omprioriterat väldigt mycket, alltså. Jag har...
Jag har vänner kvar absolut, men det är ett fåtal. Och sen jag umgås bara med bröder och kusiner och du vet så. Och sen jag försöker att hålla mig borta från negativa människor. Är det största skillnaden från alltså före efter? Ja, det är nog största skillnaden. Jag vill, du vet, omringa mig med folk som har samma visioner som jag, alltså, som tänker stort. För jag är sån som tänker stort, fattar du? Vissa de har boxat in sig själva, de vill leva som en robot, fattar du? Det är 9-5 och så. Och jag tänker stort och jag vill umgås med såna också, fattar du? De som har positiv energi och kan införa något positivt i ditt liv. Det där är bra, alltså, det är så man lyckas med saker. Ja, alltså, helt klart, jag håller med till 100% där också. Det är därför vi fortfarande är vänner, alltså. Ja, Nej, så den här voltan, den var nyttig, alltså. Ska inte ljuga, den var nyttig, bro, för att hade jag varit ute, man vet inte vad som hade hänt. Nej, men du ser ut att må bra, bror. Alltså. Ja. Du ser fräsch ut, alltså, bror. Sanning. Alltså, vi förväntar oss nice musik nu, alltså. Ja, 100%. Jag jobbar faktiskt, bror, hela tiden. Alltså. Jag jobbar mycket på det, alltså. Nice, alltså. Ja. Men är du så här, du känns inte som att du skulle kunna vara en så här 9-to-5-arbetarkille? Nej, typ. Nej, alltså... Det är, alltså, det vill säga, jag var lite, jag drömt om det här, så det är min dröm och jag är sån, jag vill följa min dröm, alltså. Jag vill ge mitt allt och sen om det inte lyckas, då kan jag kanske tänka mig att gå och göra något annat. Men om jag inte ger mitt allt, då kommer jag alltid bli besviken på mig själv. Jag fattar. Hade du typ såhär kunnat, det kanske inte är din grej, fattar du, men hade du kunnat såhär göra YouTube typ? Ja, 100%. Ja, det är så. 100%, ja. Kör, bror, alltså, jag svär. Ja, kör, du underhåller också. Jag ser inte bara mig själv som en artist, jag ser mig själv som en underhållare. Det kunde man se på Instagram då. Jag gjorde såna cloud-grejer, för jag vet vad folk gillar. Ja, man, jag kommer inte ihåg alla saker du gjorde, men jag minns du var med Elvis ibland och såna här saker. Elvis, min fucking bror. Elvis-mannen. Sen jag vill också säga en sak som säkert många fansen undrar och så. Sanningen, alla de här rap beefsen på Instagram, det var uppgjort. Det var så, va? Vilka var det nu du det hade? Det var MPL, just det, och det var Obey. Ja, just det, de Obey. De var mest där. Det var uppgjort. Alltså, vi sa till varandra, vi dissar varandra, så vi och det funkade, alltså. Vi fick skitmycket clout för det. Ja. Jag såg det där, alltså. Jag kommer ihåg det där, alltså. Det var roligt, alltså. Jag svär. Men, alltså, bro, jag fick någon fråga på Insta. Om du vill, vi kan klippa bort det här. Alltså, men det var någon som frågade typ så här, hur... ser du på att såhär, det finns någon video där du typ packar Abbe Blattelito eller någonting? Bror. Jag vet inte, jag har inte sett det. Nej, det här med Abbe Blattelito, alltså, alla bror, det är också någonting som har tärt på mig tvär mycket. Jag backade inte Abbe Blattelito. Det var så här. Jag träffade honom och planen var, det var inte att träffa honom på ett vänligt sätt. Nej, men han var smart. Han ställde sig i en bensinmack där det finns fullt med kameror och sånt. Så jag går och träffar han, så han säger, hoppa in i bilen, förstår du? Och bror, jag har ingen aning om att Abbe har fått stryk och så här dagen innan, och vem det är som har slagit honom, förstår du? Så han ber mig freestyla, förstår du? Han säger freestyla lite, och jag försöker komma vän på god fot med han, för att han ska lita på mig så. Jag säger, okej, jag rappar, förstår du? Jag freestylar. Sen jag börjar freestyla och jag gjorde många videos, fattar du? Och sen till slut, han börjar säga, men nämn det här, du vet, nämn att det var 6-1, nämn så. Och då, eftersom jag, på den tiden, jag var fett bra på freestyle, nu har jag tappat det lite, men då la jag det som att det lät som en skriven, alltså, men på min mamma, det var en skriven, det var alltså, och då, då blev det som att jag backade honom och dissade dem som har slått han och så, men bro, det var inte så där. Nej, jag fattar, bro, det freestyle. Exakt, och de personerna som hade gjort det, de frågat mig och så, fattar du, och vi har löst det nu, allting är bra, allting är lugnt och... Jag ber på riktigt om ursäkt till alla mina följare, mina fans, att jag syntes med den här människan, förstår du? Okay, men det var också en del av den knas ena, förstår du, som pundade och inte tänkte på riktigt, jag kan säga ärligt, jag träffade honom och... Det var dumt gjort, men det var inte heller som det ser ut. Det finns en större bild bakom det här. Jag fattar, alltså. Bror, alltså, det är så här, om man råkar träffa på, eller om man träffar på någon kille, förstår du, så du lägger en freestyle och så det kommer, det, alltså, folk ser inte hela helheten av det, fattar du? Exakt. Och direkt efter freestylen, då taggade han. Det var inte heller planen. Han taggade, förstår du? Han turba därifrån. Och sen han började lägga upp sjuka grejer om mig också på Insta. Försöka exposa mig och så, för att det är så. Men bror, de som vet, de vet. Förstår du? De som vet, de vet. Jävla alltså, shit. Ja, bror, det var ju samma, du vet, när jag satt inne på kåken, du vet, så hade han lagt ut på Instagram, han bara, free me fucking bror, det är Leonidas. Nej. Jo, alltså, det blev knas, alltså. Ja, just det, du sa det. Sen så var det också även en advokat som jag vill inte nämna hans namn, men han är en tung advokat egentligen. Och alla, han sa faktiskt till mig, han bara, bror, han bara, läs hela den här förundersökningen. Han bara, Abbe är oskyldig. Men sen nu efterhand, då fattar man ju, det där är helt efterblivet att jag köpte det där. Men
Det var faktiskt inte så också. Men det är svårt i början när, när någonting är nytt också. Man vet ju inte alltså. Jag är också sådär, jag vill inte tro på saker direkt. Fattar du? Om alla säger en sak då man är såhär, man kollar ändå. Exakt, man kan inte bara acceptera utan så här någonting. Exakt. Man måste se det själv också. Ja, ja, det. Sen det är alltså, det som jag sa, du vet, jag gjorde en hel del innan för clout. Så det är klart när någon är het på det sättet. Visst, man kanske vill synas ändå, för jag brukar inte tänka att all marknadsföring är bra marknadsföring. Så egentligen, jag sket i att han filmade mig, men jag visste inte att det skulle bli en sån boom. Nej. Ja, och de här raderna som just de här att jag backar han, jag lovar, alltså, det var han som sa till mig, han bara rappade om det, säg så, säg så. Och jag lappade in det. Men vet du vad det ändå är tecken på, bror? Det är tecken på att du vill lyckas, fattar du? Ja. Och man gör såna här saker, alltså typ, ja men whatever, alla de här sakerna, fake beefs eller whatever, alltså. Som du säger också, du är inte från Stockholm, fattar du? Det är svårare, alltså, har du känt det där verkligen att det är svårare att nå ut med sin 100%, musik? 100%, bror, 100%. Men nu, du vet, jag har tänkt alltså, bror, fuck det där cloud chasing och beef och höger och vänster, alltså jag kommer inte beefa med någon. Nej. Så jag, om någon vill hata på mig, kalla mig saker, säga att du är så, säg vad ni vill, förstår du? För jag kommer inte svara. Yeah. Jag kommer nu kommer jag få min cloud genom att släppa sjuk musik, fattar du? Säg till dem. Och även om det, om jag får 10k lyssnare eller 1 miljon eller 10 miljoner, det spelar inte så stor roll längre, bror. Jag vill bara, jag vet, jag har många lojala fans där ute, alltså, de skriver till mig hela tiden och så länge jag gör dem glad, bror, jag också glad, förstår du? Ja, ja, det är det alltså. Nej, men bror, fortsätt bara. När behövde du dra? Vad är klockan? Den är 7:55. Ja, då börjar det bli på tiden alltså. Ja, det börjar bli på tiden. Är det något mer du vill säga innan? Nej, men jag uppskattar verkligen att få komma hit. 100%, bror, vi kan köra igen alltså, när du kommer hit alltså, jag svär. 100%, jag kommer komma upp oftare till Stockholm och så. Och jag uppskattar det, grabbar. Tack för fucking broder, alltså, jag svär. Sorry för att det tog tid, bror. Nej, det är ingen fara, bror. Kul att träffa dig. Kul att ha dig hemma. Jag svär. Bror, vi ska ju ses om några dagar också. 100%, bror. Du har av dig, du har mitt nummer och jag ringer dig också när jag kommer. Alla går in och följer A9 på, vad heter det, Instagram. Och har du några andra plattformar eller något? Nej, Instagram och TikTok också, där jag börjat komma in i TikTok. Det är faktiskt TikTok från fängelset. De är inte för att glömma heller. De måste gå in och lyssna på No Cap. In och lyssna på No Cap. Jag var med när han gjorde den här låten. Han det där började som en freestyle. Just det, just det. Jag lovade en sak. Shoutout till Momo och Ida. Momo är min hund. Shoutout till dem. Shoutout till Momo och Ida. Alltså. Okej, de är mina fucking bröder. Fucking bröder. Tack så mycket för det här. Jag svär. Vi ses. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Likea videon. Lämna en kommentar. Allt det där. Ni vet själva. Real ones. Real ones. Real ones. Vad mer du vill säga innan vi avslutar alltså? Eller är det... Alltså, jag tycker jag har fått sagt mitt faktiskt helt enkelt. Ja. Och jag ångrar ingenting av det jag har sagt utan... Nej. Vet du vad vi kan göra också? Vi kan säga skicka, alltså alla som lyssnar på det här, skicka inget hat mot det, alltså Exxon, PH. För det där är, det är inte det vi gör. Alltså okej, men bara så ni vet, alla som lyssnar på det här, inget hat mot Nessa. Nej. För hon är en bra tjej egentligen. Det här har blivit ett stort missförstånd. Och det är klart man går i attack tillbaka. Så jag och hon har pratat alltså väldigt mycket, men det blir attack på attack på attack och ingen av oss tjänar någonting på det här. Det är barnsligt. Och det jag vill säga, ge kärlek till Nessa, hata inte henne. Hon gör sin grej precis som Local. Min fucking broder. Jag är bara här för att göra showmannen. Ja, ja. Nej, men exakt. Alltså, det är inget hat. Alltså, vi tog upp det här bara för att det är relevant. Fattar du? Folk pratar om det och folk undrar. Alltså, så inget hat. Men ja, och som sagt, hon är välkommen hit om hon vill. Det är det. Alltså, glöm inte följa Leonidas på Instagram. Johannes Leonidas, exakt. Ursäkta mig. Dunder. Följ hans YouTube-kanal också. Prenumerera på den. Han kommer släppa grejer där. Dunder saker. Och vet ni vad? Min biceps har en egen Instagram-kanal också. Woo! Så om ni vill gå in och kolla på den. Säg till dem alltså. Säg till dem. Dunder alltså. Är det någonting ni vill säga innan vi wrap it up? Följ mig på Insta. Real Oscar just Kung. Det. Och... Ja, kör. Real Sebastian Berg. Real Sebastian Berg och Real Oscar Kung på Instagram. Jag heter Real Lokal och det där är Johannes Leonidas. Följ oss alla. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Likea videon, lämna en kommentar. Följ A9 också. Hoppas ni älskar videon med A9 och det här blev show de la show. Det blev fucking nice alltså. Ta hand om det. Det blev det kaosigaste outlet av alla. Stå här i min skugga, se. Prov vi on the road right now. 30 000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Song right now, baby, jag kan inte stanna. Kanske vi kan ta oss higher. Kom vi se mig falla ner just nu. Kom vi se mig falla ner.